Du lyssnar på Motorsport Idag podcast. Ja, hejsan och välkommen till Bahrains Grand Prix-podden med oss här på Motorsport Idag podcast. Och vi kommer ha Rory Payton och Roger Hemberg som deltagare i panelen, och jag vill välkomna er till ytterligare en Formel 1-podd. Tackar. Ja, vi har avverkat ytterligare ett race väldigt nära mellan varandra, och Bahrain är ju en av de absolut bättre tilkebanorna som vi har äran att åka till under året. Första racet hölls även här likt i Kina 2004. Banan har 15 kurvor, 2 DRS-zoner. Varvet är 5,4 km och i racet körs 57 varv. Det är betydligt mycket varmare än vad det var i Kina tidigare. Och det betyder att däcken kommer att behöva köras på ett helt annat sätt och kommer att bete sig på ett helt annat sätt också. Och det fick vi även se. Så att det är alltid roligt att komma till Bahrain, och jag hoppas att ni håller med. Jajamän, absolut. Det är en bra bana. Riktigt bra race var det. Riktigt fint race. Totalt sett en väldigt intressant och bra raceweekend skulle jag vilja säga. Tidsträningarna fram till kvalet var intressant. Se hur flera team byggde upp sina race setups. Och om man kommer rakt in i kvalet sen, så var det ett väldigt bra och intressant kval först och främst. Ett kval som återigen visade att teamerna var ganska spridda med sina bilar. Det vill säga att förarprestationen tycks vara minst lika stor, om inte större, i år än tidigare år med de mer aggressiva och tuffare bilarna. Det var alltså en Haas, det var en Sauber, det var McLaren, det var en Toro Rosso, och det var Force India bil exempel som åkte ut ur Q3. Så att det var återigen väldigt spritt så att säga, och samma sak var det sen i Q2. Och det tycker jag är ett väldigt positivt tecken, att förarna i teamet sprider ut sina situationstecken, det vill säga att förarprestationen har en bra betydelse. Så att det var en väldigt positiv start på hela kvalet och tidsträningen att folk tyckte överhuvudtaget. En annan grej som jag tyckte också var väldigt intressant, det är också när man kollar igenom de här olika träningarna, så ser man ju, om man kollar till exempel träning 1, så ser man Sebastian Ricciardo, Verstappen, Sergio Perez. Träning 2, Sebastian Vettel, Valtteri Bottas, Sebastian Ricciardo, Kimi Räikkönen. Och träning 3, Max Verstappen, Lewis Hamilton, Sebastian Vettel och Valtteri Bottas. Så man får som en liten indikation där att helgen förhoppningsvis skulle leverera lite mixade startpositioner för kommande helg. Det som är lite intressant ändå, som vi ska ta med oss, eller annorlunda, det är ju det att i och med att det är ett kvällsrace där temperatur går ner ganska mycket då, från Q1 till Q2 och från Q3 till kval, om man nu sätter de två i parentes, innebär ju det att Q2 blev det mest rättvisande, som man säger, kvalsetup och race-setup gällande temperatur och sånt. Så att därför blev väl Q3 ett träningspass 3 lite svårare att bedöma, i och med att då körde de i hettan igen så att säga. Så att det blir annorlunda de här ställena som har kvällsrace, hur man bygger upp sig inför kvalet, vilket skiljer sig åt mot ett vanligt dagsrace så att säga. Ja, det var ju många som sa att första testet det gjorde ingen nytta alls, att de körde där i värmen. Nej. Det gav inget resultat. Nej. Alls. Det var ganska sparsamt väl i Free Practice 3 också, om jag har för mig det rätt, va? Det var en del som var ganska konservativa med körningen. Mm. när man inte får en korrekt reading, så blir det som slöseri att ligga ute och snurra allt för mycket när man ändå ska köra i förhållanden som är bra mycket annorlunda mot det man tränar i, tänkte jag. Precis, ja, exakt. Vad som Rory var inne på, vissa tyckte det var värdelöst att köra free practice 1 och 3 och fick egentligen fokusera på 2:an för att det var mest rättvisande temperatur och förutsättningar inför såväl både kval och race. Absolut, men det bara är ju också en bana som man ser fram emot av många olika anledningar. Det är också att den bjuder in till väldigt mycket intressanta fighter, både i kval och race. Och vi hoppar vidare och liksom tittar på hur helgen såg ut och rör oss närmare kvalet, så,
så måste man ju säga det att det var utspritt och väldigt, väldigt tajt. Jag vet till exempel inte när jag har senast varit med om en stor regeländring och det är så tajt första året. Alltså, alla de 20-25 åren jag har tittat på Formel 1 så har det varit så att när det sker en regeländring, då är det vissa team som verkligen lyckas pricka regeländringarna bäst. Och de blir liksom överlägsna och sen får de andra teamen komma i kapp och börja närma sig igen. Och sen blir det liksom fight i slutet på regeländringarna och sen så börjar de om igen. Alla Braun 2009 tänkte jag säga eller så. Då, va? Så att jag är himla glad och väldigt förväntansfull med året med tanke på hur tajt det är första året efter en regeländring. Att två team först och främst har lyckats pricka i toppen så bra och som du är inne på, väldigt många team som är jämna därefter. Det är ju fantastiskt roligt med tanke på hur stora penseldrag vi trots att har förändrat bilarna till det här året. Har Formel 1 ens någonsin varit så här jämnt som det är i år? Nej, det är en bra fråga. Ja, det är en bra fråga. Jag tror att det var ett tag sedan, det var väl 2012 kanske då i så fall. Om vi ska snacka om där det var fler team som kunde faktiskt vara med och kämpa. Ja, sen är det återigen ganska så här Ferrari, Mercedes, Red Bull-aktigt så här att de dominerar under längre perioder. Men det är väl 2012 som jag kan komma på i alla fall. Ja, eller om man till och med ska backa till 2008 när Ferrari och McLaren och några andra gjorde upp in i det sista. Men, sen om vi liksom ska gå igenom teamen och så där, titta så var det ganska kul att se hur det gick till där också. Jag tycker ju att vi ska framhålla Hülkenberg, vilket enastående kval han gör i Renault-bilen och sätter ner foten i teamet och visar vem det är som är, ja, får man säga, första förare eller den som har taktpinnarna. Han gör ett fantastiskt jobb i Renault-bilen tycker jag. Ja, jag kan bara hålla med dig. Och han sa ju själv att han tyckte själv det här kvalet till och med slog där han presterade i Brasilien med Williams-bilen när han tog pole. Och jag kan förstå honom. Det var en fantastisk prestation. Sen så sa de ju efteråt, men det ska inte förta hans prestation, men de sa ju efteråt att Renault är ju hitta sweet spotten ganska bra i kval setup och i kvaltrim. Däremot har det några stora problem att veta hur de ska få fart i racetrim då. Och det är ju intressant hur de olika bilarna nu börjar kristallisera ut sina profiler. Men för att återgå till Hülkenberg, han är ju fantastisk och jag har sagt det tidigare, jag tycker han är värd att sitta i en bättre bil. Sen ska ju man säga att sitta i ett fabriksteam Renault kan ju vara väldigt, väldigt lovande, så att vi ska inte dissa Renault inför framtiden för mycket. De är ju på väg upp, men nej, jag håller med dig. Fantastisk prestation och hans avstånd till Palmer till exempel är ju mastodontiskt. Ja, jag tyckte ändå inget intressant att vi ändå snackade om det här. Vad tror ni om Palmer? För jag började researcha lite grann och så där. Det känns som att det ligger lite press på honom nu faktiskt att hitta jämnheten i sin körning och i sig själv tror jag. Nej, jag tror aldrig att Palmer har varit direkt högt skattade i teamet. De valde han framför Magnussen, men det vet jag inte om det var någon sån där jätteprestation inom situationstecken. De var inte nöjda med Magnussen och han satt och körde också. Jag sa ju det att de var ju ganska besvikna på hur Magnussen inte förbättrade sig under själva racehelgen. Han kunde gå in och göra hyfsat bra i FP1 och så vidare, men han hade inte den där förmågan att förbättra sig och heller inte riktigt den viljan tyckte de i ambitionen. Nej. Däremot skulle jag kunna se Dream Team i Alonso och Hülkenberg i Renault kommande år om nu Alonso tappar tålamodet med McLaren. Det hade jag sett som en riktigt trevlig förarduo i ett fabriksteam som förhoppningsvis kommer framåt. Det där tycker jag var en väldigt intressant grej du är inne på. För jag kan nästan se att det kan bli en trolig kombination. För att jag kan inte heller förstå hur man inte kan gilla Hülkenberg. Lugn, sympatisk, duktig i bilen, sprider glädje. Jag ser honom som en väldigt extremt ambitiös kille. Och jag tror att den kombinationen skulle nog vara gott för ett team som Renault som också är på väg åt helt rätt håll. Och sen tycker jag att vi ska då fortsätta att diskutera lite grann om kvalet. Det är ju lite roliga grejer som skedde där. Vi måste ju också framhålla att även Massa tycker jag har hållit en väldigt hög nivå den här säsongen så här långt. Såklart han har ju mer erfarenhet än sin mycket yngre teamkamrat Lance Stroll. Men det tycker som det ser ut som en mer motiverad Massa, en Massa som är lite mer aggressiv, som är lite mer
ja, han, det känns som att hans gnista är lite tillbaka i Formel 1 också med de här nya bilarna, nya reglementet. Nej, men det känns lite så på honom. Jag tror att det som Massa har alltid varit den där andra föraren. Nu ser han chansen att hugga som första förare, och det är klart det inspirerar och ger motivation. Det är vad jag tror. Jag tror då är helt inne på spot on. Alltså, nu trivs han som fisken i vatten, för äntligen får vara teamleader efter att ha skuggat Schumacher, skuggat Alonso och de andra. Nu har han fått den rollen och jag tror att han myser rejält. Även om inte det här är toppbilen för året, utan ja, någonstans topp 5-bilen Williams. Så precis som Rory inne på, han trivs kanonbra att ha fått den rollen äntligen i sin karriär. Det är han värd, att äntligen få vara första förare efter att ha varit så tydlig andra förare i sin karriär, tycker jag. Precis, men det är ju lite så att det, bra saker händer med bra människor, och Hamas är ju en extremt duktig förare som nu får den här chansen att liksom ta kommandot och styra teamet i rätt riktning, och har ju definitivt kompetensen att göra det också. Så att det ser jag verkligen fram emot under året. Men jag tycker ändå att vi har glömt en grej. Vi har ju nästan aldrig pratat om Marcus Ericsson. Jag tycker vi ska göra det ändå. Och komma in lite grann på hur det ser ut och har gått för honom. Hur tycker ni att Erikssons kvalificeringsform har sett ut nu? Nu åkte han ju på däng utav Wehrlein här. Och hur ser ni på det? Han fick ju ordentligt stryk av Wehrlein. Och det var väl kanske inte så bra nu, för Wehrlein hoppar in och piskar upp Marcus ordentligt. Så det var väl kanske inte så lysande, men... Men om det var bara en tillfällighet eller om det kommer se ut så här i framtiden, det får vi återstå att se. Ja, min känsla är väl att jag tycker att det är lite underligt att en förare åker på så pass mycket däng av en förare som faktiskt knappt har kört bilen. Jag tycker att det där är ju någonting som definitivt kommer att skifta under året. Men det stärker ju inte Erikssons aktier. Jag vill ju att det ska gå bra för Eriksson, svensk som jag är. Men det är klart, det var ju liknande på Spa 2014 då, när André Lotterer kom in och fick köra för Caterham. Och även om då han kanske har mera erfarenhet eftersom han har kört sportvagn under en längre tid, så är det här han måste försöka ligga före så mycket som man kan. Sen hade ju Eriksson en väldigt stökig helg, och vi kommer ju till racet också, kan vi ju diskutera lite hur helgen såg ut för Marcus Eriksson. Nej, men jag håller med dig, det var ju ingen bra för Marcus. Jag har ju hela tiden sagt att när väl han kommer in, det är då han får chansen att bekänna färg. Då han får köra mot en förare som har kört i och för sig ett sämre team, men ändå har visat att han är ett löfte, kanske nästan hade fått chansen till Mercedes, även om jag inte tror att han riktigt var så nära som Mercedes som media vill tillstryka, så är det ändå en fantastisk förare och han är ett löfte. Så att det är klart att Marcus fick stryk, och jag har tyckt att Marcus har växt hela tiden lite grann i sitt sätt att kommentera och svara för sig. Den här helgen då var han tillbaka till Caterham-nivån igen. Lite konstiga undanflykter, konstiga ursäkter, lite tafatta kommentarer. Ah, det här var inget bra. Det här var plump i protokollet. Och som Rory inne på, om inte han kan visa kommande loppen att han håller jämna steg åtminstone, eller sedan förhoppningsvis slår Wehrlein, skulle det här visa sig fortsätta, då är han ju helt körd. Då finns det inte en chans för honom att stanna kvar i Formel 1, tror jag. Så att det här var inget bra. Det är inte riktigt det han behöver, men det är ju som att säga, han jobbar ju successivt, har bra folk runt sig. Sitter ju i en situation där bilen inte är den bästa, den har en power unit som dessutom är ålderlig, om man får säga så också. Och det är klart att de sitter i en tight situation, men han gör ju ett väldigt bra jobb med det material han har. Men fortfarande så kan jag inte... Ja, för jag ser helhetsbilden i det här. Jag ser det här liksom en person som kraschar Race of Champions, missar största delen av testerna, missa första racen och ändå kommer in i kvalet och är så pass mycket bättre. Det säger ju en hel del, alltså. Det gör det ju. Ja, man kan ju ändå jämföra sig med sin teamkamrat, och det var han inte i närheten. Det är någonting som förhoppningsvis nu blir bra under årets gång. Vi vet ju att det finns många banor som man tycker om och som man gör väldigt bra ifrån sig på, så att förhoppningsvis så får vi se mer av det under årets gång. Tockgubbarna då, vi måste ju snacka lite om dem, och där är det ju alltid lika tajt, alltid lika intressant, och den här gången vart det en liten förvåning också. Rory, vill du börja? Ja, jag kan finne börja. Finne som du är. Exakt.
Ja, det var ju riktigt roligt för Bottas att få sin första pole. Men jag misstänkte nog redan när jag såg att han tog pole att han var lite snabbare än Lewis den här gången. Men misstänkte redan då att han har ju förlorat de här några tiondelarna alltid innan. Varför är han lite snabbare än Lewis nu? Att har han nu gjort en kvalsetapp och... Det är väl det han hade gjort, tror jag i alla fall. Men en fin insats och Paul är alltid Paul. Det är jätteroligt att han fick sin första nu. Och hoppas det inte blir hans sista. Jag kände precis likadant. När jag såg också sektortiderna. Han var alltså inte snabbast på rakorna. Han hade satt mer downforce i bilen. Vilket ju är en tydlig kvalsetup. Där det inte... toppfarten exakt på rakan, det viktigaste. Han hade bra temperatur i däcken, allting såg väldigt, väldigt bra ut. Så fick jag känslan av att han har gått för pole för han vill visa teamet att han står någonstans. Vilket då snuvade Hamilton där på med, vad var det, 24 000 delar. Sen var det ett hopp ner till då en Vettel som var lite nedslådd för att han hade blivit efter med 2-3 tiondelar och Kimi som fortfarande brottas med att han inte alls känner sig lika bekväm med bilen och inte alls är lika trygg med fönstret som Ferrari-bilen är som Vettel kör. Och då drog jag lite så här analyser efter kvalet som bara förstärker det som har varit tidigare, det vill säga att ja, i Mercedes så vill Bottas verkligen visa vad han går för, han behöver ta revansch för två stycken mindre bra första racehelger. Ferrari, får jag en känsla, om jag ändå ska försvara finländarna, har byggt en bil efter Vettels preferenser och det kanske inte stämmer helt med Kimi. Om nu Kimi har svårt för lite grann hur bilen understyr och så vidare. Det känns som att Ferrari vill återuppta en Schumi-era med Vettel, vilket så att säga blir på bekostnad av Kimi, och att Bottas ville ta revansch för två dåliga helger. Det var min slutsats efter kvalet. Nej, jag håller verkligen med om. Det märks ju väldigt tydligt att den där bilen inte riktigt vill det Kimi vill. Men jag tycker att han gör det, han gör sitt bästa. Men samtidigt så tycker jag ändå att Kimi, han behöver lite mera killer instinct. Det behövs lite mera, lite jäkla namn hos Kimi Räikkönen, tycker jag på något sätt. För det skiljer för mycket, och vi vet att Kimi Räikkönen är en extremt duktig förare, men skulle han bara komma upp och ligga liksom i topp 3 så vet vi att han är grymt duktig, och när han väl kommer igång och bilen inte sviker honom är han ju där. Men något är det ju som verkligen skiljer hur bilen beter sig just nu för hur Vettel gillar det kontra Kimi gillar det. Det är ändå väldigt uppenbart, vilket då, om vi sen ska börja glida in på racet, tycker jag bekräftades på racet ganska mycket, och vi fick väldigt mycket intressanta frågor och frågeställningar. Om vi tar det först och främst från starten på racet där, så ja, det var ju fantastiska starter på ett par stycken nere från fältet. Vilka var det nu då? Det var Verstappen och Perez gjorde fantastiska bra starter och kom väldigt, väldigt fort upp i fältet. Det var ju fantastiskt roligt att se. Vi såg också att den dammiga sidan var lite, lite tuffare att starta från. Hamiltons andra plats var svår att kapitalisera in i första kurvan. Han ville heller inte riskera en framvinge. Han var väldigt försiktig, Hamilton, in i första sväng. Och släppte Vettel för sig, och som Vettel sen sa, om vi bara hoppar till presskonferensen lite runt omkring det, han sa att first corner was crucial to victory, och han visste att han behövde klämma sig emellan där, annars hade ju så att säga Mercedes kunnat gjort riktigt taktiska, ska vi kalla det för manövrar, för att se till att det är en stack, eller åtminstone behållit ett momentum som hade varit svårt för Ferrari att bryta sig igenom. Så han visste det, att in med nosen och försöka klämma sig åtminstone tvåa, det var troligen hans mål redan vid startögonblicket. Och sen var det också intressant att se då, Red Bull-bilarna var där och högg en rejäl bit också på toppgubbarna där. Så det var ju Bottas, Vettel och Hamilton som då tog ju topp tre och kom iväg och liksom började bygga successivt den där luckan. Men det var ett otroligt händelserik första varv, måste jag säga. Toro Rosso-bilarna som också fightas, och var det Kviat som var ute lite på villoväg där, lyckas ju också rädda bilen utan allt för stora skador på den. Så att det var ett extremt bra första varv och många som gör riktigt bra starter. Och återigen så är ju Verstappen den här första varvskungen, kan man nästan säga. Han är så otroligt skärpt och får verkligen till det på ett jättebra sätt.
Ja, att Max, han verkligen fortsätter imponera på mig. Den här killen kommer gå långt. Han är det som imponerar mest på mig, vill jag säga. Mm, jag håller med. Jag får också äta upp min hatt, min kritik i början mot honom faktiskt. Det ska jag villigt erkänna. Han gör ett fantastiskt jobb och Ricciardo får inte en lugn stund. Om vi ändå ska hänga kvar till Ricciardo också, så sa han att ja, jag kände verkligen den första varven att jag har chansen att vinna. Jag tror att han kände det, men jag tror inte han var medveten om att Bottas låg där framme och bromsade upp allihopa. Han trodde att det här är det tempot alla har. Så var det absolut inte. Bottas hade ju fått fel tryck i sina däck på grund av en krånglande... Ja, det är något kalibreringsinstrument de har för att få optimalt däcktryck precis i början. Eller inför racestarten, och den hade ju krånglat. Så han körde ju med lite balloons, som det kallas för. Ballongdäck, det vill säga lite för högt tryck. Sen hade han ju då uppenbarligen, precis som jag tror Rory var inne på, en tydlig kvalsetup som gjorde att han fick slita mer i racet än vad han själv trodde. Men han bromsade upp hela fältet, vilket gjorde att Red Bull-bilarna tyckte att de var med bättre än de trodde. Vettel hade inga problem att ligga bakom på något sätt. Hamilton var också där och så vidare. Så det var ju en kvartett eller en kvintett där. Till och med, ja, det var en kvintett som låg väldigt, väldigt nära, väldigt länge i början där. Innan, så att säga, de började med sina taktiska utspel. Och om vi går till Kimi också, som nu jag gärna pratar om eftersom han finner också. Alltså. Men han låg efter Massa, kom om honom i starten, låg efter Massa hur många var som helst. Att jag förstår inte, skulle Vettel ha legat efter Massa, han hade huggt direkt och åkt om. Ska Kimi börja visa någonting, så han kan inte ligga efter Massa eller såna här som ska vara betydligt långsammare bilar och vänta på en omkörningsförsök. Han måste hugga med detsamma och haka på tåget när tåget går. Kimi var en stor besvikelse för mig denna helg, tyvärr. Ja, jag håller med dig. Och det blev ju som i Kina. Han låg bakom och tragglade bakom Red Bull-bilarna, och när Vettel fick chansen att klippa Kimi, och han fick verkligen klippa Kimi, det var... Jag vet inte om det verkligen var någon teamorder där, för den omkörningen var fräck. Så tog det inte Vettel mina två varv, så var han förbi första Red Bull-bilen som du är inne på. Som Kimi hade slitit med i 7-8 varv eller någonting sånt. Så att han måste precis visa det då, som du är inne på. Helt klart. Mm. Jag tänker faktiskt starta lite conspiracy här och fråga. Vad tror ni om liksom den här slutet av säsongen? Kommer Kimi att få köra 2018? Beroende på den här formen, eftersom de redan har haft samtal med honom om hans form. Och det finns ju även folk inom i ledet som skulle kunna tänka sig ta över. För jag ser fortfarande, ja, absolut, vi ska ge Kimi det att bilen är ju mest troligt byggd mer mot Vettel, precis som att bilarna var mer byggd mot Schumacher för Massa eller vice versa, ja. Eller Alonso till exempel. Men det handlar ju om också att ha den här förmågan att vrida ur det maximala av det material som du sitter i. Och du såg Alonso väldigt, väldigt tydligt hur han stred som en tjur liksom under Grand Prixet med sin McLaren Honda. Och det är lite det där som jag brukar säga när jag säger fighting spirit. Det där vill jag se från Kimi, och jag ser inte riktigt det faktiskt. Nej, helt rätt då. Och Kimi, jag är ett stort fan av Kimi. Väldigt duktig förare och en viktig profil för Formel 1. Men jag tror nog det börjar bli dags att unga nya förmågor kommer fram. Men ännu ska jag tillägga att det gäller inte bara Kimi. Jag tror att Formel 1 är för kanske inte så unga som Verstappen när han kom in till exempel, men för yngre förare. Och Kimi är den äldsta idag och börjar närma sig 40 år, och att jag tror det är dags för många andra förare också att släppa gärna in yngre förmågor och talanger. Och där är ju Formel 1 bra mycket bättre än vad till exempel NASCAR är, där man kan sitta och ha en sits i, ja, jag vet inte, nästan 10 år drygt. Så att det så på så sätt är ju Formel 1 bra mycket längre fram. Men det är ju vad jag försöker säga konkret är att det är viktigt att också ha de här nya talangerna, de hungriga som gör med lite tokiga grejerna, men sen som kristalliserar ut sig och visar sig vara de här jättetalangerna, de här Carlos Sainz, de här Verstappen, Van Dorn vet vi också är en extremt bra förare, den bästa i historien i Formel 2. Jag säger rätt direkt. Så nej, du har helt rätt, Rory. Om vi sen kastar oss in i starten på racet igen där, så återigen visar Ferrari en otroligt bra taktisk förmåga. Man kan tycka att Vettel är sandwichad mellan två stycken Mercedes-bilar. Han själv tycker att han har tryckt sig emellan, och han tvingar genom sitt tidigare påstopp med en bil som har ett större fönster med däckslivslängden
Mercedes att agera genom sin undercut. Minst en Mercedes-förare skulle ju vara tvungen att gå in om det inte hade kommit en safety car för att skugga honom. Och förhoppningsvis har han då skakat av sig minst en Mercedes-förare, vilken den nu än är. Förhoppningsvis har han skakat av sig Hamilton om han tänker att Mercedes pretentiöst ska ta in sin första förare i fältet, det vill säga Bottas. Och det är ju ett taktiskt drag han gör där. Och Mercedes har direkt ett litet övertag. Sen kommer då en säkerhetsbil och som Vettel säger no, not again, sa han på presskonferensen, för då trodde han att det var kört. Nu var det ju inte riktigt så, tack vare att safety caren kom inte riktigt exakt på det stället som gav full utdelning på det sättet för dem när de gick in, även om de hade en fördel. Och sen krånglade ju Mercedes-teamet återigen. Bottas tog lång tid på sig. Hamilton kommer in och bromsar upp då Ricciardo för att han vet att han inte kan komma in på depåplattan direkt och inte vill släppa Ricciardo före sig. Så tar det ännu längre tid för Bottas. Han står ännu längre kvar. Bottas kommer inte ut i ledningen. Han kommer ut som tvåa eftersom hans depåstopp tagit för lång tid. Ricciardo kommer ut före honom eftersom Bottas inte har flyttat sig från Hamilton, vilket gör att han kommer ut som trea. Så helt plötsligt är Mercedes-bilarna tvåa och fyra istället för en etta och tvåa som de skulle kunna haft. Eller åtminstone etta och trea med tanke på hur det var. Så att Mercedes gjorde det en taktisk tabbe efter att Ferrari hade gjort ett smart taktiskt utspel. Så helt plötsligt när safety caren så att säga ligger där ute, så befinner sig alltså Mercedes-bilarna som två och fyra. Och kort därefter så får vi reda på att Hamilton får ett visserligen korrekt straff för att ha medvetet bromsat upp för mycket i depån när han bromsade upp Ricciardo. Så där har vi en helt plötsligt en väldigt intressant och spännande fight fortfarande, vilket gjorde en jäkligt spännande fortsättning på racet i toppen. Jag gillar lite grann filosofin i Formel 1 just nu, det här med att man inte går in och pillar i varenda liten incident. Jag tycker att de har hittat en rätt bra balans på liksom att liksom när man ska gå in och ge ut ett straff och när man liksom kan känna att det där är nog en race incident. Och det här, jag tycker att Formel 1, dinosaurien Formel 1 som jag måste säga, för det har ju verkligen varit en dinosaurie, det med sociala medier med mera, har ju liksom inte anammats av hela communityn. Teamen har haft sociala medier länge, men man får inte filma i paddocken. Jag vet ju Gustav Malja som är en nära vän till mig, när han skulle göra någonting i paddocken så fick han ta ner det, så ringde Fia och sa ta ner det där från din Instagram till exempel. Så att Formel 1 successivt med det här limnare straffsystemet och det här med sociala medier och att man vill ha mera från fansen, det är helt rätt och det är jättekul att se. Ja, reglementet, de har ju de senaste åren så har de blivit bestraffas med en gång det har hänt en olycka, så den någon måste få ett bestraffning och det har blivit nästan löjligt. Men nu har det faktiskt riktigt fungerat riktigt bra. Nu fick Hamilton bestraffning vilket han förtjänade. Och Sainz fick bestraffning nu efteråt vilket han också förtjänade efter min mening. När han körde ihop med Lance Stroll. Ja. Exakt, att, det tyckte jag också förtjänade bestraffning. Men allt annat har de släppt förbi som race incident. Så ska det vara, enligt mig. Ja, vi kan ju prata lite om det. Jag tycker, vi behöver inte snacka om det så jättemycket just för att det är så himla självklart. Men jag tycker det blir lite korkat av Sainz att komma ut i full fart och liksom ja, nej, men det var liksom dömt att misslyckas den där manövern på Stroll. Ja, men men lite det här också när man sitter och säger he hit me, lite grann som Grosjean brukar göra till exempel, som man gjorde, visst var det när han körde ihop med en Manor i Kanada och skrek he hit me och körde in i depån direkt. Så det blir lite konstigt, men han fick ju sitt straff och sen var det inte så mycket mer med det. Sen tyckte jag det var intressant när safety caren släppte fältet, så hade Bottas en otroligt bra möjlighet att klippa Vettel direkt. En situation, om jag ska vara lite ärlig, jag tror Hamilton hade tagit om han hade haft den, men nu höll Vettel stången och kunde fortsätta kontrollera racet. Hamilton passerade jättelätt Ricciardo redan på första rakan, det var inga problem. Helt plötsligt låg de då två av tre igen och med tanke på att Bottas fortsatte visade inte lika stark raceform, så ställdes ju då Mercedes inför det här dilemmat som de som team kanske har utmålat sig för att vara
mest pretentiösa i, det vill säga man ger inte teamorder. Den kom där och jag såg inget annat alternativ heller faktiskt när han låg bakom. Att skulle de ha en chans att vinna racet så var det uppenbart att det bara var en tidsfråga tills Bottas inte skulle hålla honom. Så hur mycket man än är fan av Bottas så tycker jag nog att Mercedes hade absolut inget som helst val om man ska ge sig in i förarmästerskapet och även konstruktörsmästerskapet för att vinna den. Så att för mig var det ändå ganska klart att man var tvungen att göra så. Mm. Absolut, jag håller fullständigt med också som finländare och Bottas fan, men det var ju sån otroligt stor skillnad på hastigheten mellan de två, så det fanns ju inget annat alternativ ens. Och jag tror Bottas förstår det också utan att vara arg. I alla fall så här, ja, i efterhand faktiskt. Så tycker jag också om den där omkörningen som han gjorde på Bottas verkligen. Han bjuder upp till kamp Sebastian Vettel, Bottas får liksom utrymmet där på utsidan och det svänger höger och sen här, liksom verkligen trycker till Vettel där och på Bottas där, och precis som det var inne efter det så var det ju en enorm klassskillnad, och det var nog där och vid andra tillfällen, det påstoppet och att det tog lite tid då för honom att komma förbi Hamilton, det var där som racet rök för Lewis Hamilton. Ja, det var ju det. Hamilton fick alltså vara bakom Bottas innan säkerhetsbilen gick ut, vilket då var han redan hindrad ett par varv då när, vad heter det, Vettel gick in i depån. Det tog ju inte mer än några hundradelar så var ju Hamilton i växeln på Bottas. Då kom ingen teamorder, något som hade kunnat förändra det. Jag säger inte att de skulle gjort en teamorder där, men hade de låtit Hamilton gå in först i depån istället för Bottas så hade det mycket väl kunnat bli en Mercedes-seger. Tyckte det var bra att de inte gjorde det så fort för sportens skull, men hade de gjort det så hade de nog vunnit på det, vilket jag tror Mercedes nu får tänka på lite grann. Vad hade hänt om jag hade gjort det? Nåväl, det som händer i nästa läge är att nu är han bakom i växellådan igen och ska om och kör febrilt för att ta ikapp sin, för han vet att han har 5 sekunders tidstillägg för att äta ikapp och återigen in i depån. Jag kollade lite grann nämligen på snitthastigheten för bilarna, och då var det så att Hamilton har alltså på grund av sina längre stopp och sina 5 sekunders straff och allting, så hade alltså Hamilton en snittfart på 210 km i timmen. Vettel hade 208 och neråt, och det är ganska mycket skillnad alltså. Så att när Hamilton väl var på banan så var han klart snabbare. Det är men inte sagt att Vettel kunde haft en reserv och satt in. Vi vet ju inte riktigt det. Väldigt många sa efteråt, oj, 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 tänk om det hade varit 3 varv till. Ah, det vet vi fortfarande inte. Vi vet inte om Vettel verkligen körde max från sin bil. Det kan vi inte säga. Men vi kan i fall konstatera att Hamilton satte betydligt, betydligt snabbare snittvarvtider och hade en betydligt högre genomsnittsfart än någon annan hade. Så att Mercedes har en hel del nu att tänka på om man liksom tar det vidare för hur det då blev då när Hamilton fick jaga tack vare olika omständigheter under hela racet. Sen måste vi väl nästan ta och lyfta återigen McLaren Honda som vilket elände måste jag få säga, vilket enormt elände. Van Dorn kom inte ens till start. Alonso får bryta, blir liksom kvalificerad men tvingas också bryta. Jag har aldrig kört med så här lite power någonsin, varv 56 av 57. Så nej, det ser fortfarande mörkt ut för McLaren, men förhoppningsvis så kan de vrida det här. För att ska de hålla kvar Alonso så tror jag att det krävs att i år måste det hända någonting, annars tror jag att han går vidare. Jag hörde en intressant sak som sa att Alonso typ har sagt att jag tänker inte gå i mål så länge jag inte ligger på poängplats. Ungefär som att säga att jag tänker inte ge mig själv dåliga resultat på scoreboarden när man tittar i historieböckerna. Då är det bättre att jag har brutit. Så att vi ska se om det stämmer. Om man kommer fortsätta att bryta inom situationstecken när han inte är på poängplats, som en liten dels protest mot det han kör i och dels att han inte vill ha en massa 12 och 14 och sånt i sina, som man säger, historiska protokoll. Det ska bli spännande att följa och se om han fortsätter att bryta lopperna. Men då kan man ju också vrida på det också och säga en förare som medvetet eller av olika skäl bryter lopp är ju inte heller någonting som får imagen att lyftas jättemycket heller. Nej, men då är vi tillbaka till det här. Vem är Alonso? Vad är hans styrkor? Och jag tycker ändå, och jag vet att det finns många Alonso-fans där ute, han är en fantastisk förare. Men han är uppenbarligen inte bra på att bygga team runt omkring sig. Han är inte särskilt stark på att få vinnarskallen. Sen kan man säga,
Honda gör inte en bra motor. Kan Alonso lastas för det? Nej, det kan han inte. Men om vi tittar i de tidigare teamen, han har varit i Ferrari som vi pratade om tidigare. Han har varit i andra team. Han har sumpat en chans i, får ändå säga, i McLaren 2007 genom sitt agerande. Han har varit lite cool där ändå, så tror jag att han kan ha fortsatt förtroende och vunnit 2008. Men han gör det inte. Det, alltså, och det, jag tror att det börjar bli mer och mer och mer tydligt nu att han är en fantastisk förare, men han har inte tålamodet och styrkan som Schumacher hade på långa vägar, som var Schumachers briljanta styrka, vad man tycker. Jag är ingen direkt Schumacher-fan, men jag måste imponeras på hur han fick alla i teamet att jobba för honom. Även om han hade de bästa givetvis med sig i Ferrari, så utnyttjade han det och kapitaliserade det på samma sätt som han utnyttjade och kapitaliserade i så att säga Benetton och första åren också där. Så att nej, det krävs, som jag tror Rory var inne på det på förra podden, det krävs mer än att bara köra bil för att bli världsmästare. Jag tycker inte Alonso har det riktigt, om man ska välja. Han har haft många team och många år på sig, och allting tyder på just det som du säger. Tyvärr, men och det är ju lite det här också att det som du nämnde ändå tycker jag var intressant, Roger, det här med att han är ju, jag ser inte heller riktigt att han är den här superduper bästa på att få ut det mesta av när bilen är som bäst. Medan när jag tycker ändå att Hamilton har ett större fönster för att kunna hoppa mellan. När bilen är svinbra, då är Hamilton svinbra. Är bilen inte svinbra, så kan han vrida ur så att på liknande sätt, inte samma, men liknande sätt som Alonso. Så där tycker jag att, och sen även lite attityden, tycker jag ändå att Hamilton också där får fler poäng än Alonso. Och inte minst Vettel, just nu så verkar det i alla fall funka väldigt bra. Han har lärt sig italienska, han pratar italienska med teamet. Alltså det är klart att de faller som smör i solsken. Jag vet inte hur mycket italienska ord Kimi kan. Men jag tror inte det är en bråkdel. Alltså, ja, precis. Men Vettel vet ju det. Liksom. Det är grazie, grazie. Och det är alla de här orden. Han kan ju rätt mycket italienska nu. Han har varit smart. Han vet hur han ska göra. Det gjorde inte ens Schumacher på sin tid riktigt. Det lärde sig så mycket italienska utifrån vad jag förstod. Men så att Vettel har kommit in i ett bra mojo nu, så att säga. Och det funkar. Absolut. Ja, men det är en positiv och driftig förare som jag ändå tycker är duktig på att vrida ur det mesta av sitt material. Inte kanske på samma sätt som Alonso och Hamilton, men fortfarande är ju Vettel definitivt i toppen av de bästa förarna. Och jag kan inte vänta tills Ryssland och se hur det ser ut där. Det är ju en liten annan karaktär av bana som kräver andra saker av bilarna. Den här långa, långa vänstersvängen där efter första kurvan är ju helt makalöst snabb, och vi såg ju vad som hände om du gör ett misstag där. 2015 blir det då, när Grosjean smäller in där i hiskeligt hög fart, och man ser på slow-mo-bilderna hur bra chassierna är i form av att bilarna liksom att ta de här smällarna. Så att det är en bana som jag tycker är lite karaktärslös, men den är ack så intressant att ha på kalendern. De största frågetecknen jag tycker just nu, som är jädrigt intressanta, det är ju det eftersnacket som har varit främst kring Mercedes runt omkring sin taktik. De har fått kritik för att de gav teamorder inte en gång utan två gånger. Men de står nu inför ganska intressanta val. De ser alltså ett Ferrari som ändå har en tydlig första förare. Man får säga vad man vill, men Vettel, antingen så är det så att Vettel trivs jättebra med bilen, eller så är han ett uttalat första förare som inte kommer ut. Och nu sätts Mercedes på prov. Ska vi låta Bottas och Hamilton fightas om det och få ta pole av varandra och så vidare på Mercedes-starka banorna? Medan sen när vi kommer till en Ferrari-stark bana, så är det mesta som tyder på, nu vet vi inte det givetvis, men det mesta tyder på att Vettel kommer att fortsätta att glänsa i teamet. Då kommer det bli så att de mitt i säsongen kommer konstatera att ja, nu har våra förare tagit poäng av varandra, precis som McLaren gjorde med Häkkinen och Coulthard ibland under 2000-2001. Eller så låter vi, så att säga, tittar vi stilla på när Vettel glänser på Ferrari-banorna och tar maximalt med poäng utifrån vad Ferrari kan. Så att jag var inne på det. Just nu så ser det ut som att andra förarna kan ha en väldigt stor påverkan, eller runt omkring, om man väljer ha andra förare runt omkring vem som kommer vinna. För låter de andra förarna fightas med sina första förare, så minskar de chanserna stort för att ta förar-VM. Så att nu står Mercedes inför stora dilemman och vägval att göra hur man ska haka på Vettel. För tåget kan gå om ett tag, och vi vet aldrig hur bilutvecklingen pendlar, och blir Ferrari dessutom lite starkare, då kan det vara viktigt att ta de här poängerna. Jag säger inte att de ska göra det,
att de ska offra Bottas, men jag säger bara att de står inför ett viktigt vägval om man ska ha duellen mellan Mercedes och Ferrari. Så att det är väldigt intressanta frågeställningar just nu att ställa sig, hur respektive team ställer sig runt omkring första och andra förare och hur man ska maximera poängen för sitt team. För det här är inte bra. Om det nu är så att Bottas hade en väldigt tydlig kvalsetup och därmed putter bort den som har race-setupen till andra positioner, den dammiga sidan, och därmed kommer ut trea, då har man alltså gjort lite taktiska misstag när man rent av kunde bli omkörd av Vettel under loppet på grund av den kvalsetupen. Så att nej, Ferrari, eller vet du, Mercedes har mycket att tänka på nu, hur de taktiskt ska lägga upp det. Ferrari är på en väldigt bra taktisk bana. De är taktiska rätt beslut med på, och de har tydlig styrkor och svagheter i förarna som gör att de just nu inte plockar poäng av varandra. Det där är ju någonting som vi kommer att kristallisera ut sig lite grann i säsongen, hur de väljer att lägga upp det där, för att det kommer att bli en tuff säsong förhoppningsvis med Ferrari nu i en form som vi sent har sett dem i, så kommer Mercedes att ställa sig inför ett lite svåra val i vilken väg de ska ta. Jag tror att de orden får avsluta den här episoden av Motorsport podcast. Vi vill tacka Rory Peitinen och Roger Hemme för att ni gästade oss ikväll, och vi ser jättemycket fram emot Rysslands Grand Prix i Formel 1. Tackar. Absolut, tackar. Motorsport podcast i samarbete med Poddtoppen.